Hej och välkomna till dagens andra match här i Svenska Fönster Arena, årets sommarbaneskola. Den nuvarande matchen kommer spelas mellan Sandviken Röd och Sandviken Vit. Sandviken Röd ställer upp med följande lag. Nummer 9, Carl Albin Molin, moderklubb ÖSK Bandy. 49, Hugo Engström, moderklubb ÖSK Bandy. 20, Alexander Lindgren, moderklubb Sirius. 32, Joel Jersinski, moderklubb Bollnäs. 31, Noah Everetsen, moderklubb Bollnäs. 29, Erik Redenius, moderklubb Bollnäs. 22, Anton Elima, moderklubb Bollnäs. 24, Oskar Karlsson, moderklubb ÖSK Bandy. 26, Marcus Pettersson, moderklubb Broby Söderhamn. 18, Olle Bolkeus, moderklubb Sirius. 19, Martin Fritjofsson, IFK Sirius. 28, Mattias Hallberg, Broby Söderhamn. 17, Anton Larsson, ÖSK Bandy. 30, Jonas Jersinski, Bollnäs. 21, Gustav Werre, moderklubb Sandviken. 16, Ludvig Andersson, moderklubb Sandviken. 27, William Larsson, moderklubb Broby Söderhamn. Och nummer 25, David Näström, moderklubb Sirius. Sandviken Vit ställer upp med följande lag. Nummer 7, Albin West, moderklubb Bollnäs. 8, Jakob Olin Åsman, moderklubb Köping. 22, Simon Karlsson, Köping. 27, Stefan Wallbäck, Bollnäs. 20, Filip Åström, Bollnäs. 29, Lukas Hammarström, Bollnäs. 21, Theodor Wikström, Bollnäs. 16, Oskar West, Bollnäs. 24, Albin Neyman, Sandviken. 25, Emil Thunberg, Köping. 19, Magnus Jonsson, Broby Söderhamn. 30, Viktor Johansson, Sandviken. 17, Filip Knutar, Broby Söderhamn. 18, Måns Berglöf, Broby Söderhamn. 23, Theo Nyman, Köping. 26, Gustav Edholm, Skövde. 28, Vilgot Hollander, NNSB Bandy. Och 32, Daniel Hammarström, Bollnäs. Matchen kommer spelas 2:25 och domare för denna match är Henrik Norén, Kurt Östergård